rekord på den här distansen med snabbast mål och mål. Och öppnar nu på 24.89. Lite långsammare vad vi hade här tidigare under Romeo och Lakalsloppet. 24.77. Vi har på andra plats Fredrik Svansson, 25.89. Och tredje plats Ida Mankovan med 25.85. Sara Sjöström i mål på tiden 51 och 44.